Jag är här idag på Agile People för att det är en mässa med extra mycket pepp på deltagarna. Jag tycker det är fantastiskt att komma hit och så kan man ta lite russin ur kakan och ta med sig förhoppningsvis till organisationen. På många andra ställen ser man hinder och man undrar hur ska vi komma över de här, hur ska vi få med oss människorna, hur ska vi ta oss vidare. Här är det liksom ett gäng människor som sprudlar av energi och som ser möjligheterna. Det här är ju det vi ska ta vidare, vi måste få andra att förstå, men här har vi möjligheterna. Det är väldigt speciellt. Min förväntning idag är ju att jag, och det har redan införlivats, jag har sett jättemånga trevliga workshops och lärt mig jättemycket. Jag brinner för att skapa förutsättningar för alla organisationer att ha medarbetare som både mår bra och kan prestera. Och därför har jag skapat Agile People som en plattform för människor som vill diskutera det här och komma vidare i de diskussionerna. Agile People är ett jättebra sätt att hålla den agila kulturen i Stockholm vid liv och det är ett arbete som verkligen behövs för att kunna dela inspiration med varandra. Vi får en chans att träffa spännande talare, spännande människor, skapa ett nätverk och för att utmana ens egna förutfattade meningar. Att vi behöver ta organisationer till en mer agil tillstånd och därför lyckas med det så behöver vi få in ledare och chefer och det här är en nischad konferens mot just dem. Under dagen idag har vi gått igenom en mängd olika typer av ämnen inom agilitet. Allt ifrån hur hjärnan fungerar, de senaste trenderna, vilka olika ledarskapsskills som behövs framöver till att faktiskt se ett konkret exempel. Jag har ritat det som talarna har pratat om. Allt ifrån hur hjärnan fungerar och också praktikfall kring hur de agila processerna ser ut. Men också kring medvetenhet och consciousness och hur vi alla är sammankopplade och sammanlänkade. Passet kring performance management, vara eller icke vara och hur det bidrar till organisationens måluppfyllelse var givande, tänkvärt. Bäst idag hittills har varit Donna Jones workshop. Där hon kopplade ihop hjärta och elektroimpulser från hjärtat med hela världen. Hem till min egen organisation från dagen tar jag med mig föredraget om de komplexa kognitiva strukturerna. Bäst hittills idag är just insikterna som man ser att människorna får. Å ena sidan har jag konfirmerat massa saker. Men jag tar framförallt med mig om att allt det jag konfirmerar är egentligen fel. Jag måste försöka hålla mig öppen. Man får med sig så mycket inom olika områden och därför ska man anmäla sig till nästa år. Förutom den här årliga konferensen så kör vi också regelbundna nätverksträffar i nätverket Agile People. Där vi diskuterar intressanta ämnen tillsammans för hur vi kan skapa bättre organisationer. Gå in på meetup.com/agilepeople och anmäl dig till nästa träff. Alla är välkomna. Vi ses där!